Tjena loppa, Science Arena 1, Ginger Gamer, och idag ska vi öppna lite låda på CSGO. Och jag tänkte göra så här en liten ny serie, tänkte jag. När jag har mycket pengar över tänkte jag köpa massa nycklar och massa lådor, så vi öppnar dem och ser om man får någon rare. Som ni ser, jag har 14 nycklar typ, eller 15 av det här. Och jag tänkte öppna sist bara för att jag har en sån här nyckel. Och ja, jag har massa såna här nybörjarlådor som... ja, inte kostar någonting, typ 0,03 euro på market. Men vi kör igång, öppnar första lådan. Tar vi den nyckeln. Så här, jag kommer inte få någonting bra alltså. Åh, Blood Tiger, wow. Åh, vilken stärtsack, bara nice. Det såg jag inte, ja, det är ju bra. Det är ganska bra. Upp med Bravo-lådan. Så jag är slämmig som fan i halsen. Jag vet inte varför, men jag är bara det liksom. Jag är typ nyss vaknat för typ kanske, ja, en timme sen kanske. Tänkte bara köpa lite nycklar för jag hade mycket pengar över. För att jag hade min födelsedag igår. Fick mycket pengar. Men ja. Stanna! Yes. Fan vad nice. Tuff jävel. Nice, en ganska rare vapen. Ja, jag tror det är ett rare vapen i alla fall. Kör igen. Jag satte på en kniv, det är det jag vill ha. Men jag tror alla kommer få en kniv. Men som sagt, jag hade i alla fall min födelsedag år, det var skitkul. Tack för alla gratulationer på Facebook, Steam och allt sånt där shit. Det uppskattas jättemycket, det var kul, mycket spann, det var jättekul. Jag har något slump som sitter fast liksom. Åh, två likadana, ja! Åh, Star Trek, fan vad nice. Ja, alltså Star Trek upp, det skattar så mycket mer. Få två Star Trek, det är jävligt bra, tycker jag. Så den här som fick en Star Trek på den här jäveln. Det var awesome, men jag fick inte. Vi ser om jag får någon mer super rare här. Åh, en Blood Tiger. Nice. Som jag inte ens vill ha. Någon som vill ha kan fiat mig. Tar vi den nyckeln. Åh, oh, missade den här särskilt. Tråkigt. Till Blood Tiger. Jag har tre sådana nu. Jag vet inte ha sådana nu. Vänta, har jag en annan låda typ? Jag har bara vapen. Jag tar den här lådan. Men jag kan, nice. Bam! Famas. Nej, är rätt så snygg faktiskt tycker jag. Den är inte ful liksom, men det är helt okej. Helt okej liksom. Öppna med nästa låda. Se om vi får något super rare här. Ja, helt okej. Det är väl inte jätte rare. Inte jätte dyr heller att köpa. Men den är hyfsat rare. Jag gillar inte det här vapen, men ja. För att börja köra. För jag har inget USP-skin. Jag har en sån här, jag har inte USP-en S då, utan den andra USP-en. P2000, nej 250 då är det. Så ser jag nu då. Open the goodish. Nej, såklart. Nej, en Blood Tiger. Jag har fått skitmånga Blood Tiger. Snälla, döda mig. Två nycklar kvar nu bara. Vad fan? Jag har inte fått en akut liksom. Super sjukt. Jag har fått en MP7 eller MP9 istället. Den har inte jag. Den är snyggare än den vanliga. Så vi får något finare då. Sista, eller näst sista blir det väl. Ja, MP9 liksom. Hur fan var OP? Woho! Yes! Öppnar vi den lådan jag vill ha saker i. Jag vill ha AK'n. Ja, fan vad ska gå bra. AWP'n, Digen. Och Colt'en igen.
Och kniven såklart. Resten vill jag ta av. Jag får se. Jag får. Nej. En som jag kallar det bison. Eller heter det bison eller bison. Jag säger bison. Ja, det var allt för den här lilla unboxningsvideon. Jag fick 2 rare, hyfsat bra rare och 2 stat tracks. Så jag är rätt så nöjd faktiskt. Så ni får en fortsatt trevlig dag, så får ni jättegärna gå in och likea min Facebook och Twitter och Instagram och alla som sociala medier. Så får ni likea min också, så hörs vi när vi ses i nästa video. Hejdå! Vi kommer in i Facebook, Skype, Twitter, Facebook, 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 Fac